Alex. Ja, just det, finns det. De är framför mig. Vart är det då? De, jag ser dem, jag kommer komma bakom dem. Jag får ta fyra, jag kommer väl döda fyra stycken med en crossbow. Vart är de? Men här! Jag är bakom dem. Men jag är bakom dem, du kan ju döda dem. De sitter här. Alex. Men du är en jävla spack. Är ni OS-ad? Jag ska hjälpa dig eller? Ja, no shit. Det är en till kille längre fram. Men grejen är att de vet inte att jag är här, Alex. Där sitter han. Han står här helt öppet. Jag kommer nog börja... Ja, vänta. Jag är bara en crossbow, Alex. Hallå, ser du dem sig bakom? Alex, han är där! Vänta! Han är här! Alex! Alex, han är här! Alex, jag står bredvid han! Hej! Nej, alla är döda. Nej. Hej, det är en kvar. Okej, jag ser det, sista. Jag sköt han en gång. Nej, fuck. Fick han.